Ja, mycket välkommen till mitt kära fosterland, president Obama. Jag tror det är bra om USAs president får en chans att ta det lite lugnt innan han beger sig till Ryssland. För nu tror jag att de flesta här på Wall Street i alla fall, de är helt övertygade om att det här kommer bli en mycket vild vecka och kanske nästa vecka också. För nu är det så många osäkerhetsmoment igen så det går knappt att beskriva dem här. Det som trots allt de flesta handlarna fokuserar på är inte Syrien, inte G20-mötet och tyvärr inte Sverige heller just nu. Utan det är jobbstatistiken på fredag. Det är det handlar om hela tiden här. Och sen kommer det förmodligen att komma ut någon form av ett rykte också den här veckan. Jag hörde under helgen någon av handlarna talade om att för första gången så producerar USA mer olja här på hemmaplan än vad man importerar. Och det kan säkert också spela en viss roll när det gäller sinnena hur man ska våga se på Syrien-konflikten och fortsättningen här. För det har ju varit det stora ämnet naturligtvis om det blir stopp på oljeimporten. Det kan bli en nyhet som man förmodligen också använder sig. Det är många Fed-medlemmar som kommer att gå ut och säga vad de tror om stimulanspaketen. Men det är jobbstatistiken som gäller, tror jag.